Hej och välkommen till Rostens garage. Vi har ju hållit på att greja lite med den 850 och det är klunkat lite höger fram då. Jag tänkte åka besikta och få några tvåor, men sen råkade jag titta på det här då och upptäckte då att det finns i princip ingenting kvar utav den här gummit som ska sitta där inne då, så att vi kommer ju ändå få en tvåa båt, så jag kan lika gärna byta nu när bilen ändå står i verkstaden då. Så vi skruvar väl isär det här och skruvar den fjäderbenet och byter det här och smackar tillbaka fjäderbenet igen då. Så har vi lite att göra ikväll i alla fall då. Blir inte sysslolösa. Ni får väl hänga med. Då har vi kommit en bit här. Vi har tagit det här fjäderbenet. Jag har fått hjälp av någon som står bakom kameran. Vill inte vara framför kameran. Vi ska återmontera. Vi har satt ut den här lagringen nu då. Och nu ska vi dit med lagret då. Men om någon ger mig det. Där. Och sådär. Och sen så ska det skruvas ihop nu då. Och sen så ska vi släppa på de här och stoppa upp alltihopa igen också sen då. Ja. Vi säger det så länge så kör vi vidare. De här skruvarna som håller här fjäderbenet ner till var inte jätteroliga. Gängarna är ju helt ihopgäggade då. Och om vi mäter på dem så verkar det vara M14. Och jag vet inte om jag har någon. M14 är ju inte jättevanligt. Nej, det har jag inte. Men då kan man ta en sån här. Inte den. En gängfil. M14 normal standard i delning 2 då. Så då tittar vi här. Och då ser vi där. Får du någon zoom här nu då? Syns det? Det står två där. Då är det ju två på hela den. Där då. Och då är det ju två där. Om jag lägger den mitt för här uppe så ser jag att den passar inte. Då går vi på 1,75. Den passar inte heller. Kan vi gå på 1,50 då? Där. Nej. Det där var lite spännande då. Då måste ju jag ha bladdrat ihop det här någonting då. Nej. Det var jag som lade ihop. Där. Två. Där går jag. Då kan man sätta den här så här. Sen har vi den med två. Och sen filar man bara så här i gängorna, då rensar han då. Den här är jättebra när man har slagit i en skruv. När det är trångt. Man slår i en skruv, första gängan kommer, eller gängarna kommer ut, första gängen är förstörd. Då tar man bara den här och stoppar ner den då. Då är det ju flera gängor i rad, så han styr ju på de andra två. Och så filar man, då kommer han liksom snygga till den här stukade gängen. Så att muttern går på jättebra liksom. Så de här har räddat mig massor med gånger då. Ja. Ja. Sen får vi flytta lite på den här.
Ta den där och prova. Sådär, som nu. Då tar vi den andra. Den var ju likadan. Här börjar det gå tunt nu då. Och istället för att dra ner så kör vi gängfil och rensar. Ja. Då vi byter det här lagret här då. Ja. Här har vi det gamla vi plockar bort då. Det rubbar ju sig lite så här då, men mest hoppar det liksom över själva kuggningen. Så det fanns ju lite rörelse hit. Om det skulle gå hela varvet runt, det är ju ett lager då. Så det var helt slut i princip, helt oprostat då. Om ni funderar på att byta topplagringen, så hur man ska göra liksom grejer, så ett tips är kolla Stefan Bergman. Han har ju, om ni söker Stefan Bergman på YouTube och topplagring då, han har gjort en film över vilka skruvar man ska bort och momentdragning och grejer liksom grejer. Jag tycker inte det är någon större mening att jag gör en kopia på hans film, utan det är bättre att jag talar om att kika där om ni ska göra samma jobb då liksom. Det är ingen märkvärd. Det går åt några verktyg på fjäderklämmer då liksom grejer. Men det är inget avancerat då liksom grejer, utan det enda som är liksom då grejerna, det är ju att försöka få tillbaka alla skruvar på samma ställe för att inte flytta på framvagnsinställningen för mycket. Är man orolig för det, då är det bara att skruva ihop ett åk och ställ framvagn och bakvagn och liksom då grejer. Det kostar x antal hundralappar och det är väl värt det, för det drar både mindre soppa och lite mindre på däck då, liksom grejer så att det. Ja, det var allt från den här filmen. Hej då, så länge!